De andra ser på mig. De står fullkomligt still. Det är knäpptyst. Jag känner inte min kropp. Ett krasande ljud lopas i mitt huvud. För ett ögonblick tror jag att jag svävar i luften. Sen förstår jag. Jag har tappat kontrollen. Jag har fallit 6 meter rakt ner efter en misslyckad trippel bakåtvolt och landat rakt på huvudet. Ljudet är mina kotor i nacken som går sönder. Jag har brutit 4:e och 5:e halskotan och är förlamad från halsen och neråt. Jag är 21 år. Mitt yrke är akrobat. Det är det jag är. Det som betyder mest i mitt liv. Är det så här det ska sluta? Den första tiden handlar om att steg för steg, led för led, återerövra kroppen. Kunna äta, kissa, gå. Kunna känna det pirrande ljudet när kroppen åter är i kontakt med tårna. Men ganska snart kommer tanken på att återerövra hoppet. Jag bestämmer mig för att göra hoppet en gång till. 10 år efter olyckan. Det tar 12 år att komma hit. Jag har gått igenom hoppet 1000-tals gånger. Jag ska koppla bort säkerhetslinan. Jag ska ställa mig på brädan, hålla balansen, dra i quick-releasen och tajma hoppet exakt när säcken slår i brädan och skjuter upp mig. Volten. Jag måste lita på att den sitter i ryggmärgen. För första gången sedan olyckan ska jag hoppa igen. Men den här gången ska jag göra det 3000 meter upp i luften. Plattformen lämnar marken. Jag känner en stillhet i kroppen. Nästan som för 12 år sedan. Jag är på väg upp. Jag har aldrig varit så rädd som jag är just nu. På 3000 meters höjd kopplar jag bort säkerhetslinan och säger i komradion att jag är redo. Redo! Jag ställer mig på brädan, inväntar signal från ballongpiloten och drar i quick-releasen. Jag kan inte styra en luftballong. Den flyger med vinden, inuti vinden. Jag hade 3 möjliga landningsplatser. En fjälltopp, en sjö, en myrmark. Jag löser ut fallskärmen vid 1400 meters höjd med siktet inställt på berget. Det blir sjön. Det skulle inte sluta med olyckan. Gör om, gör rätt. Jag har valt min landningspunkt.